Mina damer och herrar, Maximteatern har i afton nöjet att presentera Sweet Sue and Her Society Single Bader. Marilou, Dolores, Rosella, Olga. Och nu, mina damer och herrar, ska ni få höra de sockerspunna tonerna från vår sockersöta vokalist, Miss Sugar Cake! När din aftonstund är grå, se vem kan lysa upp den då? Ju lilla, läckra, goa, söta sugar. När du saknar lärkans drill, vem slår väl den och lite till? Jo, lilla läckra goa sugar. När du stritat i din stil en arbetsdag, ja då tar jag fram min ukulele. Och allt blir bra. Vägen fram till lyckans land, du dansar framåt hand i hand med lilla läckra goa sugar. Alla gillar socker och socker kallas jag. Du sötare än honom i mina anledsdrag. De smackar när de ser mig och tigger var sekund. Du goare än godis i kyssar från min mun. Jag goare än godis i kyssar från min mun. När du saknar romantik men visar vägen med musik. Jo, lilla läckra sjunker. Gått upp på en pump, vem sjunger då för dig en stund? Jo, lilla läckra goa sugar. När du deppar finns som väl i en säker tröst, helt komplett med ukulele och sirapsröst. Du, som en liten spröd maräng, som smular ner din dubbelsäng i lilla läckra goa söta sugar. Sugar, sugar, vi har en sättning i herrarnas smak. Svänger det fram och svänger det bak. Vi har en personer som Wellington saknar. Och sugar, sugar, andra orkestrar på svåra komplex. För vi är bara fem men vi lirar för sex. En bakom scenen står männen och väntar på mig. Och sugar. Sugar. Och lilla läckra goa söta sugar. Som en liten spröd maräng, som smular ner din dubbelsäng. En lilla läckra goa söta sugar. Ja, men det här kan inte vara alla noterna. Herregud, vad har jag resten? Lisa! Jo, i bilen, det får jag inte glömma. Ja, vad är det frågan om nu? Ja, men jag ser det, det gick precis som vi sa. Vadå? Ja, men det går ju inte att lira utan sax och bas. Det låter ju för jävligt. Jävligt, det kan jag tycka låter alldeles underbart. Ja. Och ni var med dårarna i bilen. Med dårarna allihop. Ja, hörru du, försök inte med smycke, va? Det är väl ingen skönhetsparad? Nej, vi är faktiskt en orkester. Om du inte har lagt märke. Just det, en sextett som för närvarande har fyra medlemmar. Alltså fattas det två, va? Nämligen saxofon och basviol. Och vem ska fixa det? Ja, men lämna det åt mig! In på sinne med er! Passera entréer. Jag måste ringa musikförbundet en gång. Måste ha tagit en sax och en bas. Och det... Fyrstack! Vad i helvete? Ja,
Hej, Helles, hallå, här är jag. Där är du. Tänk att jag går runt hela teatern och letar efter dig. Jag är ledsen. Vad är du för manager egentligen? Vi sticker alltså till Florida på turné ikväll. Du har fortfarande inte fixat en ny sax och en ny bas. Lass på se. Älskling, jag kommer. Ja, men det är på gång, Lasso. Det är på gång. Ja, på gång. Ja, det räcker väl inte att det är på gång. Du måste nämligen vara med en gång. Ha! Undrar om jag har plats för ett nytt magsår. Mr. Beanstalk! Nej, men förlåt oss, förlåt oss! Och vi undrar bara, är det ni som är Mr. Beanstalk? Stämmer. Åh, Mr. Beanstalk! Vilken tur ni har! Har lite tur den här mannen, Jerry? Ja, jag har verkligen haft tur, Mr. Beanstalk. Mr. Beanstalk, tror ni på öden? Det måste vara öden, det kan inte vara någonting annat. Min kompis och jag, vi har nobbat fem hela jobb den senaste veckan. Har ni på med Beanstalk? Ja, visst. Fem hela jobb har vi nobbat. Det är därför att polaren har något fel på sina luftrör. Han stått ut med den kalla luften här i Chicago, så därför kom vi hit direkt så fort vi hörde talas om det. Hörde talas om vadå? Om Florida-jobbet. Florida-jobbet? Ja, visst. Jag vet inte vad det är då. Vi tar det. Ni tar det? Ja. Nej, inte det också. Inte två lustigkorrar. Alltså, snälla, ni ger er iväg härifrån. Men vänta nu. Men, jag har så... Om ni visste hur mycket jag hade att göra. Lite fråga bara. Var det inte en sax som bas ni skulle ha? Jo då, det är alldeles riktigt. Ja, och jag spelar saxofon. Och jag spelar bas. Ja, alltså instrumenten är de rätta. Det bara är det fel på. Nej, men vänta nu, vad är det för fel på oss? Ja, ni är liksom felbyggda. Jag orkar inte snacka med dem. Det är så... Nej, men vänta nu, Beanstalk! Vad ska ni ha i bandet, puckelryggar? Ja, det är inte så mycket pucklarna på ryggen som oroar mig. Nej, men vänta nu, vad är det här sorts orkester egentligen? Alltså grabbar, för det första va? Så måste ni vara under 25. Ja, det kan ju lätt se ut som. Sen måste ni vara blonda. Ja, vi kan färga håret. Sen måste ni vara tjejer. Ja, men då skulle nej, vi säga... Nej, det skulle vi inte kunna. Men vi måste inte på det. Ja, då har jag knäpper och knäpper, ja. Skatt om fröken var trevligt att råka. Min kompis och jag är ju främjare i stan, fröken. Kanske möjlighet att visa oss vägen hem till er lägenhet. Nej, men Joe, sluta larva dig, min tjej. Vi har inte tid med sånt där. Vi måste ju fixa ett jobb. Vi har inga stålar. Hörrni, grabbar, jag kanske trots allt ändå har ett litet jobb åt er. Ha det lugnt nu, Jerry. Ett ögonblick. Vad är det frågan om för jobb, Mr. Bill? Ja, det är egentligen frågan om en låda. En låda med noter och partitur. Den ligger i baksätet på min bil. Jag tänkte att om ni hämtade den av mig och kom ni till centralstationen klockan sex, ja, då skulle ni tjäna $10. Mr. Bill, se vi ut och springt. Ja! Vi är artister, vi är musiker, konstnärer. Det var bara ett förslag. Du är inte klok, du behöver ju stålar. Jerry, du är musiker. En musiker sysslar med musik. Ja, men det är för fan noter. Och ni grabbar, om ni mot förmodan skulle ångra så slår jag gärna en signal. Alltså, noterna ligger i baksätet på min bil. Den står i garaget, klockstrikt. Okej, jag ska försöka fixa, jag ska försöka övertala. Okej. Ja, vi kan väl ta det. Vi behöver ju stålarna. Spring, pojkar. Ska verkligen två musiker behöva sjunka för djup? Kolla hur taskiga tider får bolla med stora genier i svälter. Men vem vill ge oss ett jobb? Du tycks ha goda kontakter så du kan väl skriva kontrakt här och nu om du vill och ge oss ett jobb. Vi två behöver penningar, vi två har säkert känningar. Ge oss ett gig så vi får ett break. Vi kan de nya låtarna. Hej du som drar i tåtarna, visa din makt. Snälla, gör som vi sagt. Du, sluta att nobba oss, ge oss ett jobb. Nej, men vänta nu här. Vi ska ju söka jobb. Bita, det bita. Skivor är sköra och skevande. Sluta ett sabla vevande. Lyssna, vi spelar levande. Skämmer
över 100 drag till med. Något folk kan beundra, du verkar ju pigg. Var lite pigg, rigga för diggarna, ge oss ett dig. Sen han släppte han. Stigt i främmande land. Gå och dränk er om ni har tänkt er att få någon plats i vår band. Få någon annanstans, här finns ingen chans. Dra ni er för besvär. Hoppra långsikt och blås vår fackförbund. De är typer som här. Dessa är hårda tider för er sådana som oss. Nu blir det tung gång. Vill ni ha våra jobb? Vad är det för skor? Jag är Illinois. Våra yrkesmästar är nio. För basisten är Tenno Leos. Ges prognosen bispen. Det här är taskiga, hårda tider. Bara alla med skorra genier. Stöd i svältkammen. Vem du är och sätt ge. Vem vill ge oss livet? Skivor är sköra och skevande. Sluta ert sabla vevande. Lyssna, vi spelar levande skön musik. Vi två vändningar behöver penningar. Ni har säkert känningar när ni har fest. Ställa hemma härnäst. Ställa, glöm inte diggarna, ge oss ett på festerna, allt för gästerna. Tänk på stämningen, lossa hämningen. Maxa och ge oss ett. Fly oss ett. Skänk oss ett. För på oss. Var lite schysst och ge oss ett. Alltså, det är för bedrövligt. Det blev ingen jobb på den här teatern heller. Va? Jag kan inte begripa det. Vi var ju nästintill perfekta. Bättre än någonsin. Kan du släppa oss ner till garaget och hämta några noterna så vi får lite stålar? Vad springer du? Ja, ni kunde väl ha hjälpt till. Sitt kvar där uppe och ruttna då. Eller trilla ner och stuka läppen. Det är bara två år och tre år alltihop. Kolla på det, vet du. Såg du? Vad är frågan om? Då, herregud. Men vi står ju still.
till. Ja, vi rör oss inte i onödan. Vi är arbetslösa, så vi har inget speciellt för oss. Vi kan stå så här i månader. Nej, men då blir min bas. Ja, det är klart att det är en bas. Klart att det är en bas. Vi är musiker, visar de ju det. Ja, ta det lugnt för fan. Men det är klart att det är en bas. Ja, titta. Vill du bara hämta på noter i Binstocks bil? Vi var på vanliga springpojkar. Okej. Tack hjärtligt. Tackar. Får jag hämta på noter, sticker vi direkt sen. Sticker vi direkt sen. Ja. Vi är bara på vanliga springpojkar kan man säga. Ja, fast egentligen är vi musik. Men nej. Vi måste sticka härifrån. Ja, så fort som möjligt. Oj, ramlar du, Joe? Vänta ett tag, jag ska hjälpa dig upp. Ja, men jag står ju redan. Nej, men Joe, vad är det någonstans? Vad är det någonstans? Åh, här, vad skönt. Tyst. Mördan är ju kvar. Han kommer ju mörda oss också. Ja, men vi är ju de enda vinterna. Måste jag ge dem? Vi måste inte gå så fort som helst innan han upptäcker oss. Du! Vi måste missa tåget! Vilket tåg? Har inte till att förklara snabbare varför? Dixie Flyers, ja. Ja, det kanske kan bli skojigt, men man gör det. Nej, nu ska jag hämta resväskan så jag inte glömt. Nej, just det. Det är god tid. Jag ska kika efter hur vi ska ligga i kupén. Okej, det blir $5. Jag har inte några pengar just nu. Men jag har inte det med att ordna på något sätt. Ja, ta det lugnt här. Pengar, det brukar alltid ordna sig på något sätt. Beanstalk. Ja. Hej. Nej, men vad är alltså idag? Nej, men sugar. Nej, men vad gör du här? Och nu? Skulle inte vi åka till Florida idag då? Jo, visst skulle vi det. Har jag missat tåget? Missat tåget, barn lilla, det står ju där. Ja, titta, där är det, ja. Men vad har jag gjort då? Du har kommit i tid. Titta, själv, det är 10 minuter kvar. Du är för sugen. Ja. Herregud, flicka, vad är det som har hänt? Ja, han har stuckit ifrån mig. Taxichauffören, ja, men han står ju där. Nej, det är han som jag bor med. Bor du ihop med taxichauffören? Nej, men Charlie, vet du. Ja, vad fin din kille är. Är det Stins? Du har några pengar. Just det, pengar, Binstock. Det var de han stack med. Alltså, fin Charlie, tack så för pengar. Så går du en virpanna. Varför kan du aldrig berätta saker och ting lugnt och sansat? Man kan fälla. Tänk att jag blir så nervös. Men Binstock, det är det här som alltid händer mig. Phil, så stack han. Och då flyttade jag ihop med den här killen i dansbandet, du vet. Med Charlie! Med Charlie, ja. Och idag när jag kom hem och skulle packa, då var både han och mina sista pengar försvunna. Va? Nej, så. Alltså, därför har inte jag några pengar till Steve. Steve. Tack så mycket. Ja, just det. Så jag tänkte så här, skulle du kunna ta och lägga ut? För en gångs skull. För en gångs skull, ja. Det är väl oavbrutet det. Nå, vad kostar bilen? $5. $5, varsågod. Hallå, Steve. Tip så gärna du, Steve, så gärna. Steve, ge dig aldrig in i showbiz.
Åh, vad det är festigt i Chicago. Vad jag längtar söderut. Finns du? Ja. Jag är här, ja. Alldeles bakom dig nu. Så klart. Var är Sugar? Sugar är redan här. Är hon? Vad i hela fridens namn har hänt? Jag inte vet jag. Jag frågar inte mig. Jag menar, fråga mig gärna om precis vad som helst annat. Men bara inte det. Sollilla, låt oss komma överens om en sak. Här förstår du. Här måste jag ha skett ett under. Ja, det har det verkligen gjort. Visst då, får jag lov att påminna dig om en liten sak. Klockan är snart 6. Tåget går när som helst. Jag ser fortfarande ingen sax och ingen bas. Ja, men de kommer. Jaså? Ja, de kommer, Sollilla. Du förstår, jag har alltså engagerat en sax och en bas. Jajamensan. Det var en gåva från ovan. Det är ju fullkomligt otroligt. Ser de trevliga ut då? Är de propra? Propra? Ja, spelar de bra? Spelar bra? Ja. Ja, det har jag ingen aning om. Va? Ja, men du förstår, jag har ju alltså bara talat med en och tar min telefon. Ja. Men hennes röst var väldigt söt och rar. Ja, trevlig. Lite hes kanske. Men hon sa att de var mycket, mycket erfarna musiker och angelägna att komma bort från stan med en gång. Så du tror inte att det är något skumt? Skumt? Nej, men absolut inte. Hon sa bara det att vi måste lämna Chicago av rena hälsoskälet och att den här Florida-resan skulle lägga år till deras livslängd och så vidare i all oändlighet. Jaså? I så fall undrar jag verkligen vara med någonstans eftersom tåget går när som helst. Hallå! Här är två nya tjejer med barmen full av munspelmän och andra grejer. Gosse, det här är skönhet som slår dig knock, au, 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 au. Se vad njurarna sitter tätt och att lungorna sitter rätt. Tycks tuta, där vi går fram vill alla proppsen sluta. Gosse, det här är skönhet som slår dig knock, au, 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 au. Som vi i dessa dräkter fyllt bör vi bära varningsskylt. Som fyller varje lucka i arméns baracker. Gosse, det här är skönhet som slår dig knock, au, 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 au. Ytterst lättysmyckade, underst tungt bestyckade. Det här är skönhet som slår dig knock, au. Ja, de är helt nya. Det är jag som är Sweet Sugar. Angenämt. God dag. God dag. Det här är Mr. Beanstalk. Det är våra manager. Ja. Hjärtligt välkomna. Tack så hemskt mycket. Det var toppen. Förlåt mig.
teater är Josefin. Ah, Napoleon. Daphne. Daphne, hur i helvete kan man hitta på? Ja, jag måste verkligen säga att jag är mycket glad, mycket tacksam över att ni två råkar vara lediga. Ni känner inte till det, men ni förstår, vi kunde ju inte ha rest på den här Florida-turnén utan sax och bas. Ni har räddat våra liv. Vi får säga detsamma. Förresten, säg mig, vad har ni spelat någonstans innan? Ja, vi har spelat i en orkester som heter... olika ställen runt om. Ja, just det, lite allmänt bort över runt omkring kan man säga. Tänk att det förstår jag också. Ja, just det. Var? Ja. Ja, vi har alltså vi har gått 2 år på Sjöbojan konservatoriet. Ja. 2 år? Tänk att jag har precis för mig att den utbildningen tar 4 år. Vi blev släppta för gott uppförande. Nej, jag tycker det känns precis som om det var något som inte stämde med dem. Tycker du det? Ja, vi får väl hoppas att de spelar lika bra som de sjunger. Ja, men det är jag övertygad om, Solila. Jag är helt övertygad om det. Och du, la du märke till en annan sak, va? De var ju snygga. För en gångs skull. Nikos, och nu går vi ombord på Dixie Flyer. Dixie Flyer väntar inte, man jävligt! Förlåt. Ah. Det är sådär med Dixie Flyers, Indianapolis, Nashville, Palm Beach och Miami. Du har gått tolkats, en gång. Varsågod. Nu delar du ut dem. Sen går du och lägger dig omedelbart. Sen lägger jag mig med dem omedelbart. Nej, vad säger jag? Solina, din mästa, hallå! Jag ska stå här. Oj, Jesus. Du ska komma till Miami. Ska jag lägga mig med våra biljetter? Tyst! Ja, Josefin. Tack. Rol. Den är så. Det är ju fel. Är det fel? Ja, förlåt, jag har inga glasögon. Ja, den ska du ha, ja. Det är alldeles inte. Den ska du ha. Det får du den. Den kan du ju chansa. De här höga klackarna, det är rena rama moden. Hur i helvete håller de balansen på dem här? De har en annan viktfördelning, vet du det. Och det är en annan sak. Det är tvärdrag här nere. Fan, de måste gå omkring med ständig blåskatarr. Ja, det måste du klaga precis hela tiden. Ja, men allvarligt talat, vi kommer inte klara av det här. Jag är ingen tjej. Ja, men det är ju ingen som har begärt att du ska föda barn heller. Alltså det här är ju bara ett sätt att ta sig ut ifrån stan. Så fort vi kommer till Florida så drar vi på oss långbralla igen. Hejsan, flickor. Hej. Vad bra att ni kunde hänga med. Du skulle inte kunna göra mig en tjänst. Det är så att bandet på min underklänning har ramlat ner och jag kan inte få upp det själv. Bandet på hennes underklänning har ramlat ner. Ja visst, det är bara att stoppa ner handen. Det är bara att stoppa ner handen. Ja. Känner du? Nej, nu är det för mycket, det går inte. Tack ska du ha. Vi ska hjälpa dig. Ja, tack söta, det var hemskt gulligt av det. Tack. Flickor? Ja. Sist i pyjamas är ni en gammal fröken. Oj. Vad är det du håller på med? Oj. Alltså du, sexbomben. Lägg av! Vilken kalasturné. Ja. En hel sovkupé bara med brudar. Det är som om han är i ett badkar med vispgrädde bara. Jerry, ingen vispgrädde för vår del. Vi håller ju på att fly för våra liv här. Alltså när det gäller såna där gräddbakelser så bantar vi. Pussar! Bantar vi hur länge då?
Förläng med mera bandet naturligtvis. Och vem är det som bestämmer det? Det bestämmer jag! Jag visste det. Du släpp loss mitt ena bröst. Nu får du fixa till det där på något sätt. Jag måste nog kila in till toaletten. Ja, ja. Nej, men Daphne! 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 Damrummet! Damrummet! Förlåt, det var öppet i visen att det var någon där. Nej, det var inte så farligt. Jag trodde att det var Sweet Sol som kom på mig. Hon hatar sprit. Om hon kommer på mig en gång till med att dricka, då får jag kicken ifrån bandet. Nej, det är inte helt. Nej, tack, i så fall är jag nog absolutist, tack. Du då? Nej, tack, då avstår ni också. Tack så hjärtligt. Mm. Nu vet jag vilka ni är. Ni måste vara nya basisten och saxofonisten. Just precis! Det där är Daphne och spelar basfiol. Hej. Josefin spelar saxofon. Hej. Hej. Och jag heter Sugar Cane. Sugar Cane. Ja, egentligen heter jag Kowalczyk. Kowalczyk, förmodligen från Polen. Ja, vad trodde du? Hawaii, dummer. Och jag spelar ukulele. Nej, ukulele! Bling, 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 bling. Sjunga. Och så dansar. Nej, men du sjunger och dansar också. Oh. Ja, men ni måste vara bra på det också. Nej, inte alls. Vi är musiker. Ja, det vet jag väl. Men Sweet Soul skulle aldrig ha anställt er om ni inte kunde både sjunga och dansa. Är det säkert att ni inte vill ha? Nej, jag måste nog hålla... Nej! Jag får hålla igen. Du då? Daphne, sång! Och dans. Åh, herregud. Ni får inte tro att jag dricker. Åh, oh, nej! Nej, det gör jag inte. Jag kan sluta precis när jag vill. Tror jag det? Fast jag vill inte. Nej, vem vill det? Speciellt inte när jag känner mig lite ledsen och förtvivlad och behöver jag sådär. Ja, vi förstår. Alla flickorna i bandet dricker. Gör de det? Ja, det gör de, fast det är bara jag som åker fast. Hör du? Varenda brud krökar hela gänget. Hör ni? Syns det något? Syns det något? Det är jag framme här. Dålig kost. Jättemycket. Gör det? Gör det faktiskt. Pluntan. Jag står pluntan! Nej. Jag trodde mina andra behållare. Du bara hoppas att man klarar sig den här gången. Ja, hej då, vi ses. Hej då. Vilken brudan. Såg du? Det är ju ett vandrande barskåp. Och vilken design alltså. Nej, den ska jag stöta på. Jerry, en enda oförsiktig rörelse åker av det här tåget. Släpp loss det andra också! Bilstopp, ja. Tänk att jag var fullkomligt övertygad om att jag hade gjort det helt klart för dig. Att jag inte tolererar något som helst drickande i det här bandet. Nej, jag vet. Nå, flickor. Vem av er tillhör den här lilla flakongen då? Va? Sugar! Ursäkta mig, Mr. Binstock. Skulle jag möjligtvis kunna få tillbaka min fickplunta? Jag vill se gärna, va? Er fickplunta? Jag brukar alltid ha lite skvätt bourbon med mig, bara ifall att. Bara ifall att vadå? Bara ifall att jag skulle ha en skvätt bourbon. Det är skvätt! Så det ligger till. Det finns två saker som jag inte accepterar i det här bandet. Det ena är sprit, det andra är kara. Ja. Okej, flickor. Nu är festen slut. Nu släcker vi ljuset och går och lägger oss. Tidigt imorgon bitti är vi i Miami. Godnatt med. Godnatt. Ja, det är lika bra att släcka av, flickor. Finstock! Ja, Varsågod. Det gick ju riktigt bra det där. Godnatt, vännen. Och godispåsen ligger här. Godnatt. Godnatt, sov gott, vännen. Godnatt.
Så gott, puss och kram. Puss och kram. Godnatt, så gott. Mm, och du måste låsa in mig någonstans i natt. Jerry, kan inte du ta det lugnt? Ta det lugnt! Försök att inbilda att du är en flicka på riktigt. Jag är en flicka. Jag är en flicka. Nej, det går inte det här. Jo, det måste gå. Det måste gå. Jag är en flicka. Jag är en flicka. Tackar dig för att du tog på dig skulden för fickpluntan. Åh, det var jättehyggligt av dig. Åh, Ash, det var väl ingenting? Jo, det var det verkligen. Nej, vet du, jag tycker att vi flickor ska hålla ihop lite. Du, om jag någon gång kan göra någonting för dig, så säg bara till. Åh, jag skulle kunna tänka mig 1000 saker. Hjälpa! Och det här är en av dem. Du, Sweet Sue får inte märka att vi är i samma koj, du och jag. Men just det, bra, bra. Bra. Du, vi talar inte om det för någon. Nej. Inte ens för Joe. Va? Det är så fin! Jag tror att det är bäst att jag stannar här tills Sweet Sue har somnat. Är det okej? Okay? Just det. Ja, just det. Du får stanna hur länge du vill. Ja, oh, vad snällt. Ja, fast det blir alldeles för trångt för dig. Nej, det är jätteskönt! Nu var det med dig. Du darrar ju hela kroppen. Löjligt. Ja, men titta, du är alldeles svettig i ansiktet. Du kanske håller på att få något. Jag är rädd för det. Vänta, Tasse. Jag har lite whisky. Vänta, ska du se. Jag är en flicka. Jag älskar. Här. Varsågod. Du tänker nog på allt. Du? Det var nog en trevlig överraskning det här. Jag kanske har en liten överraskning till dig också. Har du? Vad då för något? Ja, vi tar det med samma. Vi dricker lite först. Ja. Mm. Det är sånt där som man får hår på bröst av. Där slog du huvudet på spiken. Daphne. Ja. Vet du att jag har en väldigt stark intuition? Och tänk, redan första gången som du och jag träffades så märkte jag. Du märkte det? Ja. Att du och jag, att vi är hemskt lika. Lika. Ja. Man märker ganska snart när man möter besläktade själar. Och det märks lika snart när man någon gång har fel. Jag kände bums
att jag gillar dig. Och om du nu inte förvillar mig, så tror jag att du också gillar mig. I alla fall rätt så bra. Oh ja, oh ja. Men Gud och kors, tänk vad skarpsynt du var. Jag bara drömmer, är helt orealistisk. Samma här, är hopplöst optimistisk. Vi blir vänner, för jag känner vi kan vara ihop. Jag är jungfru. Och jag är född i bocken. Är det sant? Det rena lyckokrocken. Kära söta, vilken röta vi kan vara ihop. Vi kan vara så, vi kan vara så. Men vad är det emot allt vi kan bli? Ja, jag kan bli din. Du kan bli min. Väninna och så skön att vara kvinna. Har du syskon? De där man jämfört kan man. Jag önskar att jag fick en liten pojke med detsamma. Förstår, jag undrar ofta om jag någonsin ska bli mamma. Som vi sa, vi kan vara. Vi två kan vara ihop. Vi kan ta ett kol vid poolen på dagen. Om det inte är rea på stan, rea. Då ser man oss provanslöst för sju. Apropå, vilken storlek har du? Jag är 34, ja. Men se i kupa, var du då? Men jag är 50. Va? Fast är det 40 kupa. Så du får fylla. Annars blev det ingen hylla. Vi kan vara ihop. Och Daphne, du är toppen. Har aldrig mött din make. Många tycker att jag är en tjej med stake. Som kan du vara bra pappa. Och om vi kan vara ihop. Varsågod, vad trevligt vi kommer att ha det. Är det privatfest eller på vem som helst? Vad vill? Det är privatstick. Nej, Dolores, du. Ja. Har du värmoten kvar? Ja. Vad bra, jag har lite whisky så det kan vi göra man halsan. Ja! Nej, inga drinkar, vi går och lägger oss med samma tycker jag. Är det något på gång? Fäste på en nummer 3! Okej! Okay. Vad bra, så kan jag gå upp en korskrym! Det har jag! Gå och lägger allihopa! Nej, inte du, Sugar! Det är lite nej, men vänta här, det ska vara en liten intim fest för två det här! Med en liten överraskning! Nej, men försiktig med korskrymmen! Ska du ha kex i sängen? Nej, men... Oj, hej, förlåt, jag ser fint. Jag ska bara hämta en sak. Hämta på dig bara. Titta vad man kan hitta. Ja, det är en liten sängfösare. En liten sängfösare. Sugar, kan vi inte prata lite? Ja. Vad var det speciellt? Ja, alltså, har du alltid bara spelat i flickorkestran? Nej, förut så jobbade jag jämt med killorkestrar. Den ena efter den andra. Men jag blev tvungen att sluta med det sen. Alltså, varför det då? För jag är bara fullständigt galen i saxofonister. Nej, nej! Så, du, hur räcker med att de spelar bara några takter? Oh, come to me, my melancholy baby. Ja, ja. Ja, då kommer jag till dem och säger vad det är kärlek. Har du anat det där? Ja. Ända fram till den morgonen när man vaknar och saxofonen är borta och killen är borta och kvar är någon gammal pyjamas och någon utliten tandborste. Ja, usch, jag tror jag är lite dum, tror jag. Nej, Sugar, det tycker inte jag. Jag tycker du är jättesöt. Ja, men det är alltid jag som drar det kortaste strået. Jag är så himla trött på det. Det är därför jag är så lycklig över att vi ska till Florida. Till Florida!
Vad är det som är så märkvärdigt med Florida nu då? Nej, i Florida finns det miljonärer. Alltså. Högvisa miljonärer. De flyttar söderut när det blir vinter, precis som fåglarna. Ska du plocka din sån här gök då? Så de äter eller pengar då? Nej, men han vill inte ha så mycket pengar. Det behöver han inte ha. Bara han har en enorm lustjakt. Och egen tandborste. Ja, det är klart. Och så ska han ha glasögon. Nej, det tycker inte jag. Jo, alltså killar med glasögon, de är mycket ömmare, mycket sötare och liksom mer hjälplösa på något sätt. Har inte du tänkt på det också? Jo, nu när du säger det ligger någonting i det, det gör det visst det. Åh, socker. Jag är säker på att du kommer hitta din miljonär. Jag kan vara så säker på det. Ja, jag vet inte riktigt. Min kvinnliga intuition kanske. Okej, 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 nu får vi göra en gross. Ja. Du också, socker. Ja, godnatt, Mr. Binstock. Godnatt, så gott. Josefin, se till att du kommer i säng någon gång. Ja, jag ska bara raka mig färdigt först. Vad sa du någonting? På benen, Mr. Winstock, på benen. Ja. Okej, flickor, 8:10 imorgon bitti vi fram i Miami. De kommer att hämta bagaget en halvtimme innan. Se till att ni vaknar då. Godnatt, flickor. Godnatt, Mr. Winstock. Till Sir Oscar Fielding. Sir Oscar Fielding. Det är ju jag. Tack. Varsågod. Ta den, ja, ta den. Ta allihop. Köp hotellet, bli din egen. Ja, nu ska vi se. Det vi tittade från mamma. Nej. Min skilsmässa är klar! Jag är fri! Jag kan gifta mig igen! Nu är jag fri, falalalala, till frieri, falalalala. Nu är jag lös, promiskuös. Nu är jag skild, falalalala, det gör mig vild, falalalala. Och amorös, och generös. Vem vill ej ha en gullig miljonär? En miljonär. En liten rund och mullig miljonär. En gullig miljonär, en gullig miljonär. För till och med en gnällig miljonär. En miljonär. En falsk och rent tillfällig miljonär. En gammal mager knallig miljonär. En miljonär. Liksom en tvär och skallig miljonär. En lallig miljonär, en lallig miljonär. Och en vulgär och drollig miljonär. En miljonär. Betraktas som en gullig miljonär. Nu är jag fri och som ett bi. Jag flyger hit, jag flyger dit. Nu ska hon bli mitt svärmeri. En ung dansös, en tung massös. Vem vill ej ha en sång som jag? Jag är populär. Vem vill ej få en rodeo som också är miljonär? Det här är alltså Ritz Hotel i Miami Beach. Ett av de mest eleganta och respektabla hotell i Florida. Vilket alltså innebär att ni förväntas uppträda elegant och respektabelt i alla lägen. Det betyder att ni får inte lov att röka eller dricka på offentliga ställen. Och inte öppna era sovrumsdörrar nakna. Olga,
Har du förstått? Ja, då så. Ja, då lämnar jag väl över ordet till Mr. Beanstalk som kommer att fördela rummen. Vad är han, människan? Beanstalk! Ja, Lola, Solina, jag är här. Jag gick i förväg, ser du. Här har du mig. Nej, men vad du har förändrat dig. Beanstalk! Vad är du där? Vad konstigt. Förlåt. De här inne, flickor. Det är en av er som har sett min gamla svarta väska, ni vet. Den här med gula leder. Där, ja. Herregud, där ligger mina glasögon, ser du. Jag ser inte ett dugg utan dem. Vi har väl inte tid att leta efter dina glasögon nu. Vi får göra det sedan. Glöm inte bort. Nej, det är inte alls. Förlåt. Nu ska vi se här. Merlou och Dolores 412. Fasta. Nu är vi egentligen framme. Nej, men titta. Havet. Och titta där, så där har du dina miljonärer. Var är de unga någonstans då? Jo, men det var de unga. De gamla, de har torkat ner för trappen nästa gång. Vänta på mig. Sugrilla, om din ukulele bara blir lite för tung för skulle jag kunna ta med rappen till rummet. Åh, Daphne, du är så himla söt och snäll. Ja, Daphne, du är så himla söt och snäll. Vänta! Ursäkta mig, min sköna dam. Kanske jag kan få lov att hjälpa er med ert instrument. Ja, för all del, varsågod. Åh, det finns ingenting jag tycker bättre om än en kvinna med välsvarvade vrister. Ja, det får jag verkligen hålla med om. Det är onekligen uppfriskande med lite ungt blod på det här stället. Intressant, va? Ska jag be för anteckning för en halv liter, tack så mycket. Sir Oscar Fielding här. Vem där? Var? Där? Ja, ni har väl ett namn, förmodar jag? Nej, jag hade så fattiga föräldrar. Tudelu! Kan jag få tillbaka den där? Inte förrän ni säger ett namn. Daphne! Vilket förtjusande namn! Hade en gång en faster som hette Daphne. Hon gick visst under med Titanic eller vad båten hette. Minst det slutade hon att skicka julkort. Ja, men snälla Mr. Fien. Kalla mig Oskod. Oskod? Oskod, vilket förtjusande namn. Uh-huh. Är det en hund en gång som hette Oskod? Jag var tvungen att ge elden för det var så himla fräck. Ja, men om jag lovar att inte vara så himla fräck så kanske vi skulle kunna äta middag tillsammans någon kväll. Nej, jag ska försöka sköta mitt arbete. Ja, arbete? Åh, jag förstår. Ni är i showbusiness. Mm. Vet ni vad, jag har alltid varit fascinerad av flickor i showbusiness. Jo, i själva verket förstår ni så har jag varit gift 7-8 gånger. Vet ni inte säkert? Jo, det är klart jag vet. 7 eller 8 gånger. Ja, det var otroligt fascinerande och intressant att träffa er, Mr. Fielding. Men jag måste tyvärr gå, Todelo. Todelo? Nu när vi äntligen har börjat lära känna varandra. Nej! Men, lägg av, Mr. Fielding. Så lätt kommer ni inte undan. Nej, men snälla, Mr. Fielding, vad tror ni är för flicka? Ja, det är det jag tänker ta reda på. Nej, här har du svaret. Jo! Vilken underbar kvinna! Du slåss ju som en hel karl. Snöskummen! Vadå? Karan är svin! Vad är det med det? Det var en gubbe som nöpp med häcken här nu. Ja, men fan, lippa mig, jag är inte ens snygg. Nej, det kan man ju verkligen hålla med om. Vadå, så jävla ful jävligt.
Aj, aj, aj. Aj, aj, det spelar ingen roll hur man ser ut. Det är bara man har kjol, vet du. Som att vifta med en röd handduk framför en tjur, alltså. Just det, nu är jag jävligt trött på vad handduk ska jag tala om för dig. Vi sticker härifrån. Sticker? Var skulle vi sticka någonstans? Var som helst, så sa det så fort vi kom till Florida skulle vi sticka. Ja, men vänta nu ett tag, nu har jag inte funderat på det här. Du vet inte, har ni ändrat upp att det är lite djupt? Ingen som kommer märka någonting. Håll käften! Ta ett bad eller vad fan som helst. Och ta ett bad, det är ju inte klokt, jag fattar ingenting. Jag vill inte gå klädd så här resten av livet, fattar du det? Jag vill sticka härifrån. Men vart ska vi sticka? Vi har ju inga stålar ju. Ja, men herregud, kan det ha ett jobbigt vanligt band med killar? Ja. Vill du vara väl och lyssna på mig nu, idiot? Alltså just nu letar hela gangstänget efter oss båda i varje killband som finns i hela landet. Vi är de enda vittnena, de måste ha ihjäl oss, fattar du ingenting? Och hur länge tror du vi klarar den här maskeraden? Ja, vi kan ju inte bara lira i till... Kan du hit och kolla på mig ett tag? Jag har mörk skäggbotten ända ner till vristerna. Jag är på en rakare lite noggrannare då. Jag vill ju hellre sitta och plocka bly ur naveln resten av livet då. Ja, ja. Ska man stanna kvar här så är det bäst att man vaskar upp sina trosor. Vem där? Jocke! Ett ögonblick! Det är jättebra. Jag ska hålla sanden varm åt dig, Daphne. Sugrilla! Glöm inte ukulelen som jag bara har fått. Vad var det som var så viktigt här plötsligt? Sätt dig ner! Sätt dig ner! Du, det är inte så att vi går omkring och har några särskilda planer eller sådär, va? Vadå för planer? Vadå för planer? På sjuken naturligtvis. Hon har fått något av killar som du och jag. Hon ska inte ha några fler musiker. Den flickan förtjänar en riktig chans. Och det är jag som ska se till att de får den. Men vad snackar du om nu? Det är bara det att Sugar och jag snackade ut på tåget här om natt. Jaha, du har kört det gamla tricket, sitta och lyssna lite på dem. Nej, men lägg av nu! Vi gjorde faktiskt det, du. Hon anförtrodde mig att hon har kommit hit till Florida bland annat för att försöka få tag på en miljonär, va? En kille som skulle kunna ta hand om henne och ge henne allt det där som hon har saknat. Ja. Ja. Hon beskrev honom till och med hur han skulle se ut. Skulle vara ung. Attraktiv. Lustjakt och glasögon. Vad har det med oss att göra? Ja, men fattar du inte? Vi skulle kunna hjälpa en att leta, va? Att få tag i en bra miljonär, en schysst miljonär, va? Se till så att ni inte råkar ut för någon bluffmakare, alltså. Jo. Jag ställer upp för Sugar. Jag bara ställer upp för Sugar. Det kan väl hända att mitt hjärta sa klick någon gång efter en blick ifrån Sugar. Men min egen lycka får stå tillbaks för min enda mission. Tror du på det själv? Allt jag gör går ju ut på att förverkliga hennes vision. När det gäller Sugar så vet min godhet inga gränser.
Trots att hon kan smälta gråsten finns här inga såna tendenser. Varje gång jag ser mig i spegeln så ser jag en osjälvisk man som ställer upp för Sugar. Jag bara ställer upp för Sugar. Jag ställer upp. Och när man gör något för Sugar så gör man det bästa man kan. Alltså det, jag tror inte jag fattar det. Håller på att försöka lura mig nu igen. Ja. Jag tror inte jag såg Sugar dig på bussen på väg från stationen. Ja. Och ni satt där tillsammans och fnissa och larva er och bytte läppstift med varandra. Ja, Sugar och jag, vi är som två systrar, vet du. Alltså det sista hon skulle vilja ha just det, det är musiker. Sa hon det? Ja visst, hon sa det själv, vet du. Jag ska inte ha en chans. Så vad säger du, Jerry? Hur skulle det vara för en gång skulle göra någonting för en annan människa, va? Hur skulle det vara ifall det vore du som fick hennes dröm att gå i uppfyllelse, Jerry? Nu har hon chansen. Den stora chansen. Nu ska hon få sin guldromans. Här kommer vi till assistans och ställer upp för Sugar. Jag bara ställer upp för Sugar. Det kan väl hända att mitt hjärta sagt klick någon gång efter en blick ifrån Sugar. Men min egen lycka får stå tillbaks för min enda mission. Allt jag gör går ju ut på att förverkliga hennes vision. När det gäller Sugar så vet min godhet inga gränser. Känner inga gränser. Trots att hon kan smälta i gråsten finns här inga såna tendenser. Varje gång jag ser mig i spegeln så ser jag en osjälvisk man som ställer upp för Sugar. Jag bara ställer upp för Sugar. Vi ställer upp. Och när man gör något för Sugar så gör man det bästa man kan. Upp för Sugar. Jag bara ställer upp för Sugar. Jag ställer upp. Och när man gör något för Sugar så gör man det bästa man kan. Oh, my God.
Förlåt mig, fröken. Skulle ni vilja vara vänlig och flytta lite grann på er? Ni skymmer utsikten här. Vilken utsikt? Utsikten mot min lustjakt. Jag sa ni en lustjakt? Ja. Har inte alla människor det? De missar en rödvit flagga ombord när det är dags för cocktails. Säg, vilken är det som är er? Är det den där stora? Ja, jag tycker väl det, att med tanke på all den orättvisa som råder i världen så ska ingen människa ha en lustjakt med mer än 14 korgplatser. Jo. Eller vad tycker ni? Vad du sa, det tycker jag med. Säg, vem är det som hissar den här flaggan? Är det er hustru? Sånt har man en flaggmatros till. Jaha. Men vem är det som blandar cocktailen då? Det är väl i alla fall er hustru? Min hustru. Oh, förlåt mig, fröken. Det där sköt just Johan, inte sant? Och det är så att ni är intresserade av om jag är gift eller inte? Så jag är inte alls intresserad. Så jag är inte alls det? Åh, det var intressant. Hur går det på börsen? Uppåt, uppåt, uppåt. Jag tror vad om att bara medan vi har talat med varann här så har ni säkert tjänat $100,000. Förhoppningsvis lite mera. Mer än då? Ja, tror jag det. Vi har suttit och språkat här en bra stund nu, inte sant? Men säg mig, fröken... Kane? Fröken Kane, jaha. Fröken Kane, spelar ni också på börsen? Nej, jag spelar på ukulele. Det är för nöjes skull, förmodar jag. Nej, det kan man inte riktigt säga. Jag är med i en orkester som heter Sweet Sue and our Society Syncopators. Nej, Syncopators. Det måste innebära att fröken Kane spelar sån här jazz. Ja, riktig jazz. Vad trevligt det låter. Ja. Ja, personligen så är jag väl mer intresserad av klassisk musik än fröken Kane det också egentligen. Nej, jag tycker det är ganska tufft. Egentligen är jag nog det. Jag studerade faktiskt 2 år på Sjöbojan konservatoriet. Alltså 2 år? Tänk, jag precis mamma att det där är utbildning om 4 år, ja. Vad ska ni göra ikväll? Ikväll? Jag tänkte om ni ville komma och lyssna på orkestern på hotellet. Ja, men det kan nog bli vissa svårigheter att arrangera den saken. Jag går ju bara land 2 gånger om dagen. Ja, när det är... Man kan gå torrskott. Ja. Jag har en liten hobby nämligen. Jag samlar på snäckor. Nej, vad gulligt. Samla lite snäckskal. Ja, kan man tänka sig. Det gjorde min far och min farfar för att ha dem också. Ja. Vi är väldigt roade av snäckor inom familjen nämligen. Vi använder dem som symbol för våra oljeprodukter. Då måste ni vara Mr. Shell. Inga namn, fröken Kane. Förlåt. Tack. Men kalla mig gärna Junior. Junior? Ja, det är nog bäst att ni tar tillbaka det här. Nej, jag vill att ni ska ha det. Men behöver inte bolaget ha det här då? Fast vi behöver det så vet vi sånt om vad det finns, inte sant? Och nu skulle jag vara tacksam att jag blev lämnad i fred. Jag skulle gärna vilja läsa färdigt min tidning. Ja, farväl då, Junior. Fröken King! Vad säger som en liten supé ombord på jakten om kväll? Vi har nog inte måste skynda på också hotellet för att vi tar om till middag. Men du kan gå i förväg så kommer jag sen. Okej. Åh, jag tackar. Vad är det mer, unga fröken? Har ni aldrig sett en riktig miljonär tidigare? En miljonär? Ja, det är tråkigt att sånt här ska behöva inträffa. Men det gör ju det då och då när man inte är offentligheten naturligtvis. Ja, hon har väl sett mig på någon bild i någon veckotidning förmodar jag. På någon bild i någon veckotidning? Vill ni vara vänliga och flytta på er? Daphne, du skymmer i utsikten mot hans lustiga. Mot hans lustiga? Jag kanske skulle kunna få presentera det här, alltså Junior. Alltså det är Junior det där? Och det här är Daphne. Och Daphne, hon spelar bas i samma orkester som jag.
Kan man tänka sig? Vilket lustigt sammanträffande. Jag hörde en så tragisk historia häromdagen som handlade just om en ung dam som spelar basfiol. Hon hade avslöjat en hemlighet om sin rumskamrat och bästa väninna. Och dagen därpå sitter de med och stryper i hennes egen BH. Ja, man ska vara mycket försiktig med vem man väljer till sin rumskamrat, inte sant? Man ska det, ja. Ja, jag visste att ni två skulle komma bra överens. Nej, jag ska gå och klara. Farväl. Nej, men på återseende, fruken Kane. Ja, det var lite miljonär! Veckotidning, lustiga! Ta det upp förbannade svikartyp! Du snackade om att ni var som två systrar och att vi skulle ställa upp för sugar, så du är fan för mig bort. Ja, men du förstår att det, hon kunde inte vänta längre. Nej, jag var tvungen att ingripa med en gång här, så. Jag märkte det. Ja. Jag bara fyllde upp ett tomrum, kan man säga. Du bara fyllde upp ett tomrum. Passar det så att du fyller upp ditt tomrum. Sugar! Men Jerry, vad tänker du göra? Vad tror du? Jag tänker berätta allting för dig. Ja, men vad ska du berätta? Att jag egentligen är en flicka? Ja, precis. Att jag egentligen är en flicka som... Ja, vad är det där då? Någonting ska du kunna lägga på att berätta i alla fall. Det kan du skriva upp. Hudade! Åh, min lilla kortsmula. Daphne, kommer du ihåg mig? Din egen lilla stygga funke. Vad är det där? Vem är det där? Det är nästan oss kommer som nämnt mig i häcken. Åh, herregud, fan, sätter jag baddräkt på mig, då kommer nog våldta mig. Daphne! Förlåt mig! Är det något jag kan hjälpa till med här kanske? Tack, det här klarar jag själv. Åh, nu förstår jag! Ni måste vara den här sympatiska hjältemannen som min kusin har så mycket trevligt att säga om. Er kusin? Daphne, ja. Ja, tror jag det. Visst, visst. Nu blir man tyvärr lite hastigt indisponerad här. Men jag kanske kan framföra någonting till henne. Det vore mycket vänligt av er, unge man. Skulle ni då vilja... fråga henne om hon har lust att äta en liten supé tillsammans med mig på min lustjakt ikväll efter showen. Jaha, det ska jag framföra det, alltså. Supé ikväll ombord på er lustjakt. Efter showen, ja. Ja, just det. Ja, er lustjakt. Ja, nya Kaledonien. Den ligger där ute. Gamla Kaledonien sjönk under en avskedsfest utanför Kap Farväl. Ja, men hon behöver inte vara orolig. Det kommer att gå mycket lugnt i regga, det blir bara vi två. Ja. Ja, just det. Och besättningen nu gör... Ja, de får landpermission. Ja. Och glöm inte att tala om för Daphne att jag har fått de senaste skivorna med Rudy Valley. Rudy Valley? Ja. Det är Daphnes favoritartist, vet jag. Nej, jo! Det har varit till stor hjälp, unge man. Ja, nu måste jag kika. Jag ska gå köpa en aftonklänning åt henne. Jag hade tänkt med henne i någonting djupt urringat med mycket hyss och piss. Vad tror ni om det? Ja, det är någonting som jag alltid har drömt om att få se, Daphne. Det måste jag säga. Ja. Jo, ni har hänsvis inte hennes storlek. En liten 52, tror jag. Ja. En liten 52. Ja, jag är rädd för det. Ja, det har nog alltid varit någonting speciellt för den flickan. Ja, inte sant. Vilken båt, vilken fin. Nu, bara snacka nu, vad vill han? Saken är klar. Du ska äta så pizza med honom ombord på hans lustjakt ikväll efter showen. Jag hänger inte med riktigt. Ta det lugnt. Det blir bara ni tre alldeles ensamma ombord. Vilka tre? Du och han och Rudy Valley på grammofon. Jag säger bara en sak. Jag kommer inte. Nej, det är klart att det inte gör, för det gör ju jag. Är du inte klok, ska du vara ensam på båten med den här snuskummen? Nej. Ensam tillsammans med Sugar, förstås. Vänta nu, var ska han vara någonstans då? På stranden tillsammans med dig. Med mig? Oh. Aldrig i livet. Jerry. Hur kan du vara så självisk? Han är ju miljonär och allting. Han ska ju kunna passa perfekt. Åt vem? Åt Sugar. Ja, men tänk om han inte gör det då. Ja, men det är ju just därför som du måste testa honom först. Vänta nu. Menar du det, alltså? Att medan du och Sugar håller på där ute på båten, så ska jag vara på stranden med snuskummen för att testa honom för Sugar? Ja, aldrig i livet. Jo, men det kan vi göra. Kan vi vara lite?
Herregud, förlåt. Sjunger han? Vad tänkte du göra? Varför är du inte kvar inne på scen med de andra? Jag har just varit inne på scenen, Mr. Beanstalk, och både Daphne och Josefin, de har redan stuckit iväg. Vad säger du, har de stuckit iväg? Fast det var bara ett par minuter kvar av föreställningen. Och det har hänt något underbart. Du har hittat mina glasögon. Nej, det har jag inte. Jag har fått en träff med en miljonär. Och han har glasögon. Ja, det är ju kul att någon har det. Du, jag tänkte på det att om du vill göra ett riktigt gott intryck på din miljonär, vet du, då tycker jag att du ska ta lektioner i konsten att klä dig utav Daphne. Lycka till. Gösset kan gå på allting. Fan. Det pirrar i benen, mer än på scenen. För snart ska jag göra mitt livs entré. Men tänk om jag gör något som förstör något. Jag är ju nästan expert på det. Det är så nära så. Målet jag drömt om att nå. Nu ökar väsentligen chansen att jag ska vinna mannen för mig. Äntligen står dörren på glänt igen. Fast ändå egentligen så ville jag helst försvinna. Hur ska man bete sig? Vad talar man om? Hur ska jag klä mig? Vad ska han? Det blir nog bra nu när jag äntligen mött någon som förmodligen åtminstone troligen har längtat att få en kvinna sådan som jag. Uppför mig fel. Om ändå någon rått mig. Om ändå. Det blir nog bra. Nu när jag äntligen har chansen av den igen. Snart ska han offentligen. Han ska lova mig evig tro. Jag är rädd för det. Det är jättehett. Hör det? Daphne, det har jag med. Kan du tänka dig att Sugar Kowalczyk jagat? Jag ska ut med en miljonär ombord på hans lucka. Åh, tänk om min lilla mamma kunde se mig nu. Tänk om min lilla mamma kunde se mig nu. Daphne, du ser helt enkelt strålande ut ikväll. Kom, låt oss genast ge oss av. Min barkass ligger och väntar nere vid kajen. Ja, Mr. Feeling, jag tror inte att jag kan följa med ut på den här lustjakten. Varför är det? Nej, jag blir sjösjuk. Nej, men ingen fara, havet ligger som en spegel ikväll. Jag blir sjuk av speglar också. Ja, men Daphne, ett sånt slöseri, vi två, fullmånen, tom lustjakt. Nej, jag tål inte båtar överhuvudtaget. Okej, då går vi ut och dansar.
Jag känner till ett underbart litet strandhotell nedåt kusten. Ett strandhotell? Ja, de har en fantastisk zigenarorkester. Vi sätter bindlar för ögonen på dem och så dansar vi till solen går upp. Och så dansar vi till solen går upp. Det verkar ju nästan som om jag hade hederliga avsikter. Daphne? Ja? Tror du att jag bara lekt en lek med dig? Tror du? Åh, herregud. Då måste jag bli mer konkret. För tror du inte jag blir öm och vek med dig? Då underskattar du din kvinnlighet. Kvinnor överlag har enstaka behag. Ögon som en brunn, en rosenknopp till mun. Men du har något mer än så. Vacker inifrån och ut och underbar från topp till tå. Kvinnor må ha glans, du överglänser dem. Du kan inte vara helt omedveten om att du är så. Vacker inifrån och ut och underbar. Hjärta, oh, oh, trånar av smärta, oh, oh, saligt och rusigt, oh, oh, himmel var tjusigt. Inuti min själ finns känslor som du väckt. Först blev jag förälskad, sen blev jag förskräckt. Det här kan jag ej rå på. Jag svävar på, vill aldrig mer till utsikten från det blå. Det är underbart. Oh, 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 oh. Så underbar. Oh, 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 oh. Från tå till tå. Från tå till tå. Ganska bra, det gör jag visst. Jag tror jag det. Förut när jag såg den ifrån stranden, då tyckte jag att den såg rätt så liten ut. Men här, den är som ett helt, ja, som ett slagskepp. Det är bara vanlig standardstorlek det här. Är det? Ja, vi har tre likadana i familjen. Tre såna här? Jajamän, mamma har sin i Southampton. Pappa togs in till Venezuela. Bolaget ska lägga en ny pipeline där. Säg, vilket är det nu som är styrbord och babord? Jag
Ja, det beror ju helt enkelt på om man ska ut eller in, alltså. Hur ska det här gå in? Får du lov att vara lite champagne? Ja, det är så skönt. Och titta vilket fint pris. Just precis. Vad har ni fått det här priset för? Vattenpolo. Mm. Men vattenpolo, är inte det hemskt farligt? Jo, det är mycket farligt. Jag hade två hästar som drunknade under mig. Ja, välkommen ombord. Och botten upp som vi brukar säga till sjöss. Bon voyage. Oui. Nej, vi ska kanske slå oss ner. Ja. Oj, jag har priset kvar. Trrrt, boom. Den här båten kan man väl inte köra alldeles ensam? Nej, det kan man verkligen inte. Var är allihopa då? Besättningens fridag, torsdag. Så vi är alldeles ensam? Fullständigt. Jag har aldrig varit fullständigt ensam med någon man förut. Inte? Nej, ja. Nej, det har jag inte. Inte på havet i alla fall. Och det finns ingen anledning till oro, fröken Kane. Vi har bra sånt här ankarfäste. Ja. Det är båten i prima skick. Kustbevakningen har lovat ringa på lite grupperna isberg. Så det finns alltså ingen som helst anledning till oro, menar jag. Nej, det är inte riktigt isbergen som oroar mig heller. Vissa män skulle kunna tänkas utnyttja en sån här situation. Åh, ni smickrar mig. Men ni är förstås gentleman. Nej då. Men vänta nu, nej, nej, alltså det är inte så jag menar. Alltså det jag menar är bara det att jag är ofarlig. Ofarlig? Ja, fullständigt ofarlig. Men på vilket sätt ofarlig? Ja, det kan kanske vara lite svårt att förklara det här. Vad fan ska jag hitta på? Jag har lite litet problem. En slags mental blockering skulle man kunna säga. Alltså det här med att vara tillsammans med kvinnor, det ger mig ingenting. Ingenting alls? Absolut ingenting. Har ni försökt? Jag försöker ständigt. Se där, ingenting. Följt en liten fiasko. Får lov att vara lite fasan. Har ni försökt att ta reda på vad det här kommer sig av? Ja, jo då. Det är helt enkelt en fråga om lite grann för mycket, lite grann för tidigt. Tänk om jag kunde hjälpa er. Lönlöst. Vad ska man ge till en man som har övernog, lever i överflöd utan illusioner? Vart ska man gå med en man som varit överallt, ständigt på jakt efter sensationer? Hur väcks aptit hos en man som är övermätt på den finaste grill? Vad ska man ge till en man som har övernog, som varit överallt, som är övermätt och lite därtill? Men gör ett försök om ni vill, har överskott i övermått. Vad finns väl för trygg? Vad ska man ge till en man som fått överdos? Hur ger man honom en kick?
Kändes det någonting? Nej, men tack i alla fall! Jag skulle hemskt gärna vilja försöka en gång till. Fan, insistera! Varsågod! Men jag tror inte det tjänar någonting till. Kontakten sitter där borta. Jag är rädd för att det är ett hopplöst fall. Men jag tror inte det. Slappna av bara. Slappna av. Med benen i soffan. Och så sträck ut det. Men slappna av. Ja då, visst. Slappna av. Ved på brasan. God natt, Daphne. Så underbar. Från topp till tå. Kan spela dig små spratt, det vet jag nu minsann. Vår jord förvandlas till en plätt, ditt liv till omelett, och alla ägg är han. Sjöten, sjöten, sjötentador, sjöten, sjötentador, han är minne för och hår. Se bon, se bon, se bon, se bon. Mitt hjärta tar små språng och följer dina spår. Han älskar mig. Jerry, är allting under kontroll? Åh, om du bara visst vad det är som har hänt. Vad är det som har hänt? Jag vet inte om jag kan berätta det. Berätta vad då? Det som har hänt. Ja, men larvar inte nu, vad är det som har hänt? Är du beredd? Ja, jag är beredd. Säkert? Ja, säkert. Jag är förlovad. Nej, men Jerry! Vad roligt! Har du nära att gratulera? Vem är den lyckliga unga flickan? Jag.
Vad håller du på att snacka om här? Oskar, han friade. Ja, kan jag inte gifta dig med Oskar? Varför inte? Tycker du att han är för gammal för mig? Nej! Nej, men du kan inte mena allvar. Han gifter sig stup i. Ja, men herregud. Ja, men du är ju ingen flicka. Du är ju en kille. Varför skulle en kille gifta sig med en kille? Ekonomisk trygghet. Nej, men Jerry. Nej, men Jerry. Nej, men alltså, du kommer inte att klara det, fattar du det? Jag vet. Jag väntar med det att jag ska hålla någon längre tid. I själva verket tänker jag berätta sanningen för honom vid rätt tidpunkt. Jaha, och när är det då? Med samma efter bröllopet. Och så skiljer vi oss, vet du, kommer överens om någon slags underhåll, tror jag att jag kan leva ekonomiskt bekymmerslös hela livet, vet du. Vilken plan, va? Ja, men det går inte alltså, det finns lagar och förordningar, man gör inte så här. Nej, men Joe, det kan vara min sista chans att bli gift med en miljonär. Ja, men du fattar ju ingenting, man gör inte så här. Nej, det är typiskt det. Nu ska jag jämt förstöra allting. Vad ska jag med förlovningspresenten nu? Vilken förlovningspresent? Vem gav mig det här? Ja, men herregud, det är det riktiga diamanter. Det är klart det är diamanter. Vad tror han är för någonting med en fästman luffare? Nu måste jag lämna tillbaks det. Nej, Jari, nu ska vi inte förivra oss här, hör du. Vi vill inte gå och göra gamla åskort ledsen eller hur? Men om man ska gifta med Karl... Ja, men du present ju alltid en present, vet du väl? Ta emot juveler från en man under falska förespegling. Han skulle känna mig som en slampa. Nej, men vad är det? Det är klart att den där barnen finns ingen anledning att lämna tillbaka det. Jag hade inte gått ändå, så lika bra att lämna tillbaka. Titt, det kommer någon här. Åh, oh, herregud, det är socker, du måste sticka ifrån. Oh. Ni är fet kläder! Ja, det är fel hår. Va? Och fel brallor. Hej. Jag tyckte jag hörde röster. Jag kunde inte gå och lägga mig, jag måste ha någon att prata med. Samma här. Jag kunde inte sova. Nej, inte jag heller. Jag har lite flaska whisky inne på rummet. Nej tack Josefin, jag vill inte ha någon whisky för jag har slutat med sånt. För alltid. Nej men sugar. Vad roligt, för alltid. Du, vi måste ha haft en trevlig kväll. Det var underbart. Var han fräck? Nej, det var han. Ja, han var kladdig och påflugen, var han inte det? Nej, det var han inte. Eller sådär lite, han försökte stöta på. Nej. Ha. Sugar, jag skulle vilja säga en sak. Jag känner männen ganska väl. Och jag skulle vilja ge dig ett gott råd. Alltså, om jag vore flicka, va? Och det är jag ju. Men jag skulle vara mycket försiktig när jag kastar mig in i en kärlekshistoria med en miljonär som kan. Jag vill berätta lite grann om hur han var i verkligheten. Vad är det då, menar du? Ja, vad jag menar du egentligen bara var han bra? Vi vet vad du menar. Men hörni, Daphne och Josefin. Om ni lovar och svär att det här stannar oss emellan, så ska jag försöka berätta. Mm-hmm. Bra, det är inte rätt uttryck. Vad säger som värdelös? Nej, tvärtom. Åh, oh, du menar fantastiskt kanske? Ja, eller... Jag kan inte beskriva det riktigt. Allt jag vet är att han behöver mig. Och jag behöver honom. Och han har saknat en sån som jag under flera år. Och jag har saknat någon att älska. Och när vi två, vi har funnit varandra. Åh, oh, är det inte underbart? Jo, jätte. Vilken pers. Vad är det värsta jag har med? Så här nära att bli avsvärd har vi aldrig varit, va? Nej, nu var det nära. Nej, men hej! Jo, stick! Och
kommer du hitta oss, vet du vad de kommer att göra? Du kommer att rada upp oss mot en väg och så bara rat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 . Och så kommer snutarna dit. Så hittar de två stycken kvinnolik. Och så tar de dem till bårhuset för damer, vet du. Och när de klär av dem där, jag kommer att dö av skam. Ja, men det är ju därför vi måste försöka smita härifrån så fort som möjligt ju. Ja, vad ska vi sticka åt för håll och kan ju vara precis var som helst. Ja, men då är det väl bra om du kollar runt lite om kusten är klar här, va? Okej. Nej, inte där, där kom vi ifrån. Vad ska vi sticka förresten? Vi har inga stålar. Vad är du där för någonting? Det här är ju armbandet jag fick av Oskar. Där har vi ett. Vadå? Matsäcken till vår lilla utflykt, ser du. Om det är någon som kommer leva härifrån överhuvudtaget. Ja, men även om vi kommer... Även om vi kommer levande från hotellet så kommer vi ingenstans. Vadå? Vi kommer tillbaka med en tågstation, varenda buss. Ja, men det är en möjlighet om vi inte kommer att kolla, ser du. Vadå? De privata jakterna. Ja, men skulle du och jag få tag i en privat lustjakt? Ja, kan man ju fråga sig. Nej, inte den. Nej. Nej. Jo, men det är klart. Det är bara att ringa till Oskar och så säger du att du accepterar hans frieri. Det kommer han att tycka om. Jum. Sen säger du åt honom att du vill ta med din lilla kusin också. Ja, det kommer han inte att tycka om. Men gör det i alla fall, vet du. För sen följer vi med honom ombord på hans stora lustjakt. Ner mot Sydamerika någonstans. Hoppar vi av där och så tar vi oss till någon av bananländerna där nere. Och med hjälp av det här giftet ska vi kunna köpa oss en eller annan banan. Ring oss om du vill ställa på toaletten. Okej. Okay. Hämnda efter damnumret. Gammal vana. Jag kollar om de kommer. De kommer. Såg du? Klart jag såg. Fick du ta på skor? Nej, du har upptagit. Ja, men försök igen då! Ja, men skrik inte! Daphne, Josef... Oj, var det du? Hej! Vad håller du på med? Jag måste bara leta reda på Josefin. Sugar! Nej, vänd dig inte om! Är det du, Junior? Ja, det är jag, men vänd dig inte om! Jag har något mycket svårt att säga dig. Och får jag se ditt ansikte blir det alldeles omöjligt för mig. Vadå? Ja, det har inträffat något oväntat. Jag måste lägga ifrån mig en gång. Det har att göra med familjens oljeintresse i Venezuela. Det är hemskt komplicerat alltihopa. Jag kanske måste vara borta ganska länge. Förstår du? Ja, jag förstår. Sugar. Jag har någonting som jag helst gärna skulle vilja ge dig. Kanske tänker du på mig någon gång. När du ser på det. Vänd dig inte om. Det blir bäst. Så här. Vår suger är nu fortfarande kvar här. Roligt att se dig. Vad är det som har hänt? Det är Junior. Han har stuckit härifrån och jag kommer aldrig mer att få se honom igen. Kanske lika bra det som skedde, eller? Har du någonting att dricka? Nej, men Sugar, jag trodde att du skulle sluta med sånt. Jag känner att jag skulle vilja ha sånt just nu. Ja, men du glömmer honom, Sugar. Men hur ska jag kunna göra det? Det finns ju en skällmack i vartenda gathörn. Nu, jag får ta vid oss. Allt är klart, du bara sticker härifrån. Men vi måste skynda oss, kom, skynda dig. Låt mig vara i fred, Josefine. Josefin! Du är inte Josefin. Nej, det är jag inte. Jag är ingen miljonär heller. Bara en gamla vanliga saxofonister som du alltid ska gå och förälska dig i. Ja, jag vet. Alltid.
Bara det att den här gången är det värre, mycket värre än vanligt. Alltså. Vad är då? Jag måste iväg här på mig en gång. Men jag följer med. Ja, men jag tror inte du fattar riktigt. Jag kanske måste vara på flykt resten av livet. Men jag tror att det är du som inte fattar riktigt. Det spelar ingen roll vem du är. Jag vill ju vara med dig. Ja, men skynda dig! Åh, herregud. Daphne! Jag har berättat alltihopa. Jag heter ju inte Daphne, det är du. Hela hotellet är vimlar av gangster, så vi måste komma härifrån någon gång. Ja, jag hade lite bråttom på damnumret. Daphne, kom i min famn. Nej, jag skulle vilja att du kom härifrån så fort som möjligt. Jag förstår, jag uppskattar och delar din iver. Men först en skål för den förtjusande blivande bruden. Skål för bruden. Skål för bruden. Daphne, jag ringde min mamma. Hon blev så lycklig så hon grät. Hon vill att du ska bära hennes brudklänning. Med underbara vita spetsar. Och det är en sak jag måste tala om för dig. Jag kan inte gifta mig i din mammas brudklänning. Varför inte det? Ja, jag vet inte, jag ska förklara det här. Alltså, din mamma och jag, vi är inte skapade på samma sätt. Vi syr om den. Och skulle jag ska vara helt uppriktig. Vi kan inte gifta oss överhuvudtaget. Men varför inte det? Det här är inte mitt eget hår. Det gör ingenting. Jag har bott flera år med en saxofonist. Jag förlåter dig. Men jag kan inte få barn. Vi adopterar några stycken. Ja, men herregud, då skulle du förstå ingenting. Jag är en man. Ja, ingen är fullkomlig. Vi har övat.